stå still. Nu är han ju far northwest. Var sprang han då? Ja, inte hit. Nej, tydligt. Vad fan är far northwest? Han är på väg mot Lions Rock eller något sånt där. Vad fan? Nu är han fortfarande far northwest. Bra, då vill jag bara... Jag vill ha den här jävla horongen. Varför han stod och tittade? Ja! Vad håller du på med? Ska vi? Nu är han på tre då. 1, 2, 3. Vänta, vad fan var för vocation? Det är smidigt att bara två av oss attackerade honom. Ni bara vet. Varför gjorde inte ni två för? Jag vet inte. Fan, jag har ju PvP handen i. Ja, vad var det jag sa, Lire? Vad var det jag sa? Jag klarar väl av två saker samtidigt. Kolla, jag hade väl inget problem. Nej, jag drog bara raid mode och tryck på enter, ja. Jag tycker glömde trycka på knappen. Alltså Lira, det var just därför jag sa kör red mode, för att folk klarar inte av två saker. Men jag sa att jag kör PP-handen för jag klarar av två saker. Ja, men jag tryckte inte på UV-knappen. Simon klarade inte så det med red mode. Nej. Ska vi bara gå och kolla vart han är och sänka han eller? Ja, fint inte. Han är very far northwest nu, han drog ifrån. Men hur kan han ha dragit härifrån? Eller har ju för sig, han kan ha tagit Warzone till Epersen, va? Ja, jag sa att han var i Warzone. Det sa jag hela tiden. Nej, det var han. Han är lower level northwest nu. Nu är han northwest. Han är ju där nere någonstans och chillar bara. Han är north. Vi ställer oss utanför Depe då. Han kommer ju komma. Eller? Då ska vi bara stå här och chilla utanför Depe. Han är northwest. Ja, bara stå. Så fort han kommer så bara urkommar vi. Alla kör red mode nu då. Nej, jag kör PvP-handen, för jag... Ja, jo, men... Jag ska trycka nu, på... Nu! Det är inte båten! Jag fick rätt knapp! Jag tryckte rätt jävlar, knapp! Marcus attackerade inte! Jävlar vad fort det gick! Jag drog sista hitten i alla fall. Det var ju en krittfri gå i alla fall, Saga. Fan. Vad har vi med oss Rip mig för? Han har spelat två gånger nu! Nej, han är nu, men vi var snabbare. Ja. Ja, då så. Det var jag kritta upp